Sådär, Andreas Alm, om du kan berätta lite din syn på matchen. Det är en match som förändras väldigt radikalt förstås när vi får en utvisad. Så det, vi vet alltid att man kan få utvisningar, men det är lite, så man är lite mindre förberedd på det i träningsmatcher. Så där, för man, ja, domarna brukar vara lite schysstare. Så jag tyckte inte heller att det var ett rött kort, men okay, det blev så. Det som vi hade planerat till paus och för att trycka på ytterligare och se till att vi gör mål och vinner matchen fick förändras lite grann. Så att vi gjorde några byten som för att komma i balans och sen kunna göra en bra match oavsett. Hur mycket ställer du röda kortet till då? Då tänker jag inte bara i matchen utan på försäsongen för att sätta spelet. Nej, det är ingen fara. Så att, nej, det är, sånt ingår ju. Så att det är så det är. Är han avstängd till nästa match? Jag vet inte, de kanske. Det är inte, jag har frågat tävlingsledningen om det här, så att det skulle kunna vara så, men det är osäkert. Ser den här matchen ändå som ett steg framåt i utvecklingen om man går från Betura till Dallas? Det vet jag inte. Nej, det är svårt att tycka att 0-0 är man mindre sådär ett steg framåt i utvecklingen. Man får inte vara inget sådär. Vi är lite vassare ändå med andra halvlek fast vi är mindre, men att bedöma att man därigenom skulle vara bättre. Men eftersom vi spelar matcher och vi tränar mer och mer och kommer närmare säsongen så vet jag att vi blir bättre. Men resultatet är väl inget bättre än de tidigare. Som du säger, återigen 0-0. Kan det sätta sig i huvudet eller lossnar det snabbt? Ja, jag tror att det finns en viss frustration när vi inte gör mål. Så är det alltid. Men framförallt så finns det en frustration när vi inte vinner matcher. Vi vill vinna matcher och det... Jag säger det igen, vi är inte här för att träna på spelet, vi är här för att träna på att vinna matcher och det har vi inte gjort hittills. Jag har tidigare pratat om att det här första säsongen kommer inte alla få chansen att spela utan att det hade sett en elva. Men ändå, är det många nya spelare i startelvan idag? Hur tänker du där? Ja, jag har inte sagt att mena försäsongen, det finns ju ytterligare matcher innan allsvenskan börjar. Men du menar inför Svenska Cupen så ja, det är nog så att det är några spelare idag som har varit på bänken som inte har någon matchtid. Tjäna utanför laget för att han har varit skadad och sånt. Så att, ja, alla kommer inte ha matchminuter när vi kommer hem och ska spela Svenska Cupen. Vad kommer ni lägga extra fokus nu inför matchen och på träningarna för att sista pusselbitarna ska falla på plats? Ja, imorgon är det återhämtning för spelarna. Sen är det att... återigen ha bra fart under fötterna. Det blir en helt annan inramning på lördag som då är det säkert 16-17 000 och det blir verkligen en känsla av tävlingsmatch. Så att fortsätta göra det vi är bra på förstås. Och man ska, det är lätt hänt nu när man tycker att det fattas lite anfallsspel. Då börjar man liksom att, då ska man bara göra det. Utan kan vi bara försvarsspelet och lägga till där vi saknar anfallsspelet, då jäklar. Helst med 11 man på planen. Ja. Tack så mycket. Tack.